i Nyköpings kommun. Och vi har en koldioxidbudget som vi fick i somras. Den är framtagen i samarbete med klimatledarskapsnoden i Uppsala, på Uppsala universitet. Och den visar att vi behöver göra utsläppsminskningar i storleksordningen 16% årligen med start 2020. Och det här omfattar ju Nyköpings kommun som geografiskt område. Och annars så är budgeten slut om 6 år. Budgeten omfattar alltså inte bara den kommunala organisationen utan även de som verkar och bor i Nyköpings kommun, kommuninvånare och företagare. Resultatet visar också att det är inom transportsektorn som utsläppen är som störst, där privatbilism och inrikestransporter dominerar. Vi behöver alltså minska transporter av människor och varor, apropå det här med kommunens rådighet som vi ska prata om lite senare. Jag tror att en ökad kunskap ger ökade förutsättningar för att nå framgång. Och att det är avgörande nu vi står inför den här enorma utmaningen som en 16-procentig utsläppsminskning av koldioxid innebär. Därför så valde vi att ingå i ett samarbete med klimatsekretariatet och ta del av deras digitala verktyg Climate Visualizer, som vi ska höra mer om senare. Det är en pedagogisk visualisering av koldioxidbudgeten som gör det lätt att sätta sig in i det aktuella läget. Och också den utmaning som vi alla i kommunen står inför. Och vi kommer att använda den här digitala koldioxidbudgeten som en kommunikationskanal för kommuninvånarna, näringslivet, men också för oss tjänstepersoner och politiker att ta del av. Eftersom budgeten bygger på statistik från RUS så uppdateras den varje år. Och i samband med att RUS får ny statistik då förstås. På så vis underlättar den även mitt uppföljningsarbete. Och i dagsläget så är den här digitala budgeten bara, den finns bara omnämnd i en nyhet. Så man vill gå in och titta lite granna så får man leta sig fram lite granna och söka efter koldioxidbudget. Men vilken dag som helst så ska jag få en stationär sida för den här koldioxidbudgeten. Och där vi också kommer att lägga fram kommunens klimatarbete på vår hemsida då. Och i och med det så kommer ju informationen bli mer lättillgänglig och förhoppningsvis så hittar fler än vi som vet om att den finns dit. Och för kännedom så var vi först ut med att få en digital koldioxidbudget. Så här är den första versionen. Jag vet att den har uppdaterats så den kanske ser lite annorlunda ut. Om ni har kollat till exempel i Törebodas digitala budget. De fick in för några månader sedan. Och jag tänker att jag ska ta er med på en guidad tur i Nyköpings kommuns digitala koldioxidbudget. Och här ser ni de historiska utsläppen fram till dags dato. Och såklart den återstående budgeten fram till 2045. Det är 1,406,382 ton som ska fördelas på 25 år. Om vi fortsätter att släppa ut som vi gör idag så är budgeten slut om 6 år. Och vi kommer inte att leva upp till Parisavtalet. Och här är det samma graf, men då ser ni att indelningen är, eller utsläppen är indelade i sektorer. Där personbilar och övrig inrikestransporter ligger i översta skiktet som ni ser. Här är en annan vy över nuläget. Om man pekar på de här bollarna så kommer fördjupad information om respektive sektor fram. Det finns också en utsläppskarta där man kan se hur utsläppen är fördelade i kommunen. Och här kan vi ju tydligt se att utsläppen är störst i de centrala delarna i Nyköping. Och det är ju föga förvånande. Men vi ser ju även tydligt vart E4 går. För Nyköpings kommuns del så är den stora delen av värdet i en koldioxidbudget att den ger information och kunskap om läget. Svart på vitt. Och min förhoppning är ju att jag ska ge lite tyngd i det fortsatta klimatarbetet. Vi kommer att revidera klimat- och energistrategin under 2011. Och där kommer resultatet att ge tonen för formulering och handlingsplaner.
Vi är också mitt i arbetet med att ta fram en styrmodell eller byta styrmodell. Och även där ska mål formuleras och implementeras. Och tanken är att, att vi har möjlighet på ett annat sätt än idag att styra in klimataspekten i grunduppdraget i varje verksamhet och motivera det med resultatet från koldioxidbudgeten. Och givetvis är det ju avgörande att få med politiken på tåget och att utmaningen antas på politisk nivå så att vi får det utrymmet att arbeta som vi vill och behöver. Det jag tycker är mest överhängande just nu är hur vi går vidare. Nu vet vi hur det ser ut. Det är en ganska stor utmaning vi står inför. Hur tar man sig an det här? Hur tar vi fram åtgärder till handlingsplanen som ger de här utsläppsminskningarna som ligger i linje med resultatet? Vi vet att vi behöver minska transporter. Det ska vi givet formulera mål och indikatorer kring i den kommunala verksamheten. Men vi vet ju också att det kommer behöva involvera kommuninvånarna och företagarna i kommunen, att de ska minska sina transporter. Och det är ju lite utanför kommunens rådighet. Det är ju en beteendeförändring som vi måste få fram, som omfattar alla. Och hur når vi dit på bästa sätt och på kortast möjliga tid? Det jag skulle vilja lyfta idag till diskussion är hur ser ett sånt här åtgärdspaket ut och hur kan det följas upp? Vilka indikatorer är de rätta? Och hur formulerar vi indikatorer som faktiskt mäter det vi gör? Och hur når vi progress såklart? Hur förenar vi hårda och mjuka åtgärder? Och hur mäter vi de mjuka som ger effekt på väldigt lång sikt? Det är ju förenat med det kommunala arbetet att allting måste gå och mätas upp och följas upp. Men beteendeförändrande åtgärder är väldigt svårt att mäta samtidigt som vi vet att det är det som behöver komma på plats för att vi ska kunna genomföra den här omställningen. Och här tänker jag att vi har mycket att vinna på att titta på det här gemensamt istället för att vi miljöstrateger runt om i Sverige ska stå och fundera på i vår egen kammare. Jag hoppas att vi kan lyfta det här till diskussion under seminariet idag och ta hjälp av klimatsekretariatet och Uppsala universitet. För visat intresse. Tack så mycket Maria. Vi har faktiskt fått några frågor under tiden här. Bland annat så först är det ju Björn Källström som kommenterar egentligen att den skisserade utsläppsbanan är orealistisk. I praktiken måste den bli S-formad och kraftfulla åtgärder krävs och dessa kommer ge effekter först efter några år. Och det kanske vi får svar på, eller det kommer kanske diskuteras mer i senare i webbinariet när Uppsala-forskarna kommer in här. Så vi kanske ska lämna den punkten till lite senare, men det är någonting att ha med sig till deras presentationer. Sen har vi Hanna Leife från Norrtälje som frågar om även klimat- och energistrategin är riktad till kommunens geografiska område. Och hur arbetar kommunen med utsläppsfrågan utanför sina egna verksamheter? Du berörde ju det lite, någonting mer att säga där? Det är en jättebra fråga, Hanna. Vi har ju inte formulerat, vi kommer att revidera vår energi- och klimatstrategi här under början av 2021. Och det är ju det som är den stora pucken skulle jag säga. Hur formulerar vi så att vi får hela geografiska området med på tåget? Det är det som är problemet, att där är vår rådighet begränsad. Så att givet kommer det att vara mål som bara enbart riktar sig till den kommunala verksamheten. Sen förstås så ingår det i de åtgärderna att det ska skapa möjligheter för invånarna att välja mer koldioxidreducerande alternativ. Och vi kommer nog även att ha ett mål kring att hur vi kommunicerar det här till invånarna. För de måste ju få kunskapen kring det här. Och den blir också ganska svår att mäta upp hur man verkligen vet att kommuninvånarna får den här kunskapen så att de kan fatta bra beslut, om jag uttrycker mig så. Men jag förstår också hur med stora bokstäver. Det är också min fråga, hur med stora bokstäver och utropstecken. Jag vet inte riktigt hur vi ska få det på plats. Jag hoppas att vi kan diskutera det under seminariet idag och ta frågan vidare framåt. Okej, sen har vi nästa fråga. Har kommunen några beslutade klimatmål?
Inte i dagsläget, det kommer ju, eller det har vi ju, vi har ju klimat och energistrategin som gäller 2020 ut. Men här kommer vi ju att förhoppningsvis skärpa till de här målen framgent såklart. Vi jobbar ju både, vi reviderar ÖP där vi försöker att formulera lite tydligare mål kopplat till ny styrmodell. Där ska också en ny vision och nya mål på det här området tas fram så att vi försöker att progressera det här framåt så att vi kan skärpa målen och indikatorerna på det här området så att vi ska nå framgång och såklart även i klimat- och energistrategin. Men det är inte på plats just nu. Och sen får vi fråga också, vem tog initiativet till koldioxidbudgeten i Nyköping? Politiker eller förvaltning? Det var politiker. Och hur implementeras koldioxidbudgeten i varje förvaltning? Hur säkerställs? Ja, också en jättebra fråga. Där ligger vi ju i arbetet som vi ska ta fram nu med ett hållbarhetsprogram kopplat till miljömässig hållbarhet. Där vi ska försöka ta fram ett styrande dokument så att vi får in det i grunduppdraget. Det är också kopplat till den nya styrmodellen där vi kommer att ha, ja, vi måste formulera indikatorer så vi kan följa upp att varje verksamhet lever upp till de här utsläppsminskningarna. Och det arbetet har vi inte riktigt på plats, men vi ser att vi behöver få det på plats för att det måste in i grunduppdraget. Annars är det ju miljöfrågan som ligger här vid sidan av hela tiden, som det nästan alltid gör i kommuner om man inte jobbar in miljöfrågan eller hållbarhetsperspektivet, Agenda 2030 i verksamheten. Perspektivet Agenda Då ligger 2030 det som i ett verksamheten. parallellspår. Nu hör jag mig själv igen. Okej, det finns fler Nu hör jag frågor mig som själv är. igen. Det finns fler frågor som är på gång här, men jag tror att vi måste gå vidare. Vi ska ha en avslutande diskussion med alla föreläsarna på slutet här. Jag tror att resten av frågorna får vänta tills det och en del kanske får svar under tiden. Så att vi tar och byter mötesrum till klimatsekretariatets mötesrum här. Och ber om Anders kan sätta på sin kamera. Jag tänkte börja med kort utblick i toppen. Och med det menar jag vetenskapen och lite IPC, men snabbt jobba med närmare Sverige, den svenska kommunen och var vi står idag. Och det är för att vi säkert har lite olika förkunskaper här och som ni har en budget undrar man att gå vidare, andra undrar vad en budget är ungefär. Så i korthet så kan man säga att konceptet med koldioxidbudget är ganska ungt och det kliver ut från vetenskapens korridorer och blir en del av den allmänna idédebatten, känt för lekmän och politiker för 5-6 år sedan och i samband med att IPCC ger ut sin femte stora utvärderingsrapport, AR5, där man lyfter det här konceptet mycket tydligt och inskärper upprepade gånger för världens befolkning att det är de ackumulerade utsläppen över tid av koldioxid som i huvudsak avgör den globala uppvärmningen. Och så det är alltså den här samlade mängden koldioxid som vi har frisatt till atmosfären över tid som beskriver hur uppvärmning av jorden då i huvudsak. IPCC gör också då en sorts prognoser för hur mycket ytterligare koldioxid som vi kan släppa ut globalt för att hålla oss inom Parisavtalets två globala temperaturmål. Det här globala utsläppsutrymmet då, det är väl det som kallas för FNs globala koldioxidbudget där. Här ser vi hur det kan se ut med ett antal prognoser. Den har ackumulerade eller kumulativa som det också heter, totala antropogena, alltså av människan orsakade utsläpp av just CO2, koldioxid här, på x-axeln och förväntad temperaturökning globalt på y-axeln till vänster.
behöver inte gå in i detalj på precis de scenarierna, men det kan vara intressant att veta ungefär. Här i Sverige så ligger vi framkant när det kommer till att ta hänsyn till det här och att bryta ner och kvantifiera egna och lokala koldioxidbudgetar. Drygt 30-tal kommuner och regioner har fått hjälp enligt en metod som Uppsala universitet arbetar med. Och så det är en underifrån rörelse som vi ser hos regioner och kommuner där man försöker fastställa ett eget utsläppsutrymme och därmed också att börja målstyra på vetenskaplig grund och mot Parisavtalet. Den här modellen som man arbetar med i Uppsala är certifierad av ett ledande globalt ramverk som kallas för Science-Based Targets. Och koldioxidbudgeten som vetenskaplig modell eller metod är idag det enda vetenskapliga sättet som vi kan styra utsläppen på för att försöka leva upp till Parisavtalet eller för att vara vetenskapliga. Och Science-Based Targets är det ledande ramverket globalt. Här har vi några av de organisationer som har bidragit till att etablera det här ramverket. Och den modell man arbetar med i Uppsala är faktiskt inte bara certifierad här utan Science-Based Target-nätverket där också finns en FN-anknytning. Lyfter fram tre modeller idag som särskilt validerade och utprövade. Och en av de tre modellerna är då den här arbetsmodellen man jobbar med här i Uppsala universitet som ursprungligen utvecklas vid Tyndall Center i Manchester. Och som då är implementerad hos många kommuner och regioner i Sverige. Vi ligger i absolut framkant här globalt. Och vad är det då som är så vetenskapligt med det här kan man ju fråga sig. Skulle vi jämföra med vanliga utsläppsreduktionsmål? Så kan man säga att en budget kompletterar dem på ett fint sätt. Här har vi de nationella och många kommuner har liknande procentuella reduktionsmål där man sätter upp ett sorts målår i framtiden och tänker sig procentuella reduktioner relativt ett referensår som ofta är 1990. Här har vi då våra nationella utsläppsreduktionsmål. Och de styr är då hur höga utsläpp som får förekomma vid ett framtida år. Här ser vi då 1990 långt till vänster som representerar referensår och relativt de utsläppsnivåer som rådde vid det året och så ska vi minska ett visst antal procent eller bara kvarvara en viss antal procent av de utsläppsnivåerna då. 2030, 2040 och så vidare. Det är ett litet spann där i slutet 2045 som många nog känner till så har det att göra med att vi har ett litet fönster där för så kallade kompletterande åtgärder där vi kan behålla lite av våra utsläpp i Sverige enligt hur vi har formulerat våra utsläppsreduktionsmål under förutsättning att vi då till exempel investerar i utsläppsminskande verksamhet utomlands. Och vägen till de här målen kan ju se olika ut då, regleras egentligen inte här. Ett tänkbart scenario där vi minskar utsläppen för att klara målen. Men man kan också tänka sig ett sånt här scenario. Och det är ju då med ett kumulativt budgetperspektiv så blir det viktigt här att titta på totalen under den här perioden och fundera över våra samlade utsläpp. Och det betyder helt konkret att man behöver titta på de här staplarna som en samlad helhet. Då förstår man också att det blir viktigt att titta på den här volymen och att vissa specifika år har mindre betydelse. Och att olika vägar till de formella utsläppsmålen, klimatpolitiska ramverket eller i en kommun, då behöver underställas budgetperspektiv och vad det egentligen säger är hur ska vi ta oss till nollnetto men också inom ramen för en begränsad volym av utsläpp som vi behöver förvalta. Så i Sverige så skulle det kunna se ut så här då ungefär. Det finns en begränsning i vilken bana vi kan ta för att nå de här utsläppsmålen om vi samtidigt vill förvalta och en koldioxidbudget. Skulle man ge en sammanfattning av situationen i Sverige idag så ligger vi långt fram då och för den svenska kommunen så finns det då unika förutsättningar att arbeta med koldioxidbudgetering och det har blivit enkelt, närmast automatiskt och ganska kostnadseffektivt att ta tre viktiga steg. Det är då att upprätta en koldioxidbudget
och då i enlighet med en ledande global standard, SBT. Man kan också uppdatera den här löpande och därmed då helt grundläggande förutsättningar när man koldioxidbudgeterar, precis som en vanlig budget. Och det man uppdaterar är till exempel då att man varje år kommer in i klimatstatistik som beskriver utsläppen i det egna kommunterritoriet, och då behöver man göra en sorts avräkning. Mycket av vår budget har ju nu förbrukat och hur mycket återstår. Den där bilden behöver man helst förfina lite också såklart, och titta på sektorer och få en sorts djupare förståelse för hur trender rör sig inom olika delar av samhället och vart det behövs extra åtgärder och liknande. Och sen så finns då det här möjligheten att tillgängliggöra som vi har jobbat mycket med på klimatsekretariatet. Och det blir kanske särskilt viktigt när man jobbar med koldioxidbudgetar, eftersom utmaningen är tuff. Rådigheten inne på kommunkontoren är mycket begränsad. Och på något sätt få alla parter, civilsamhälle, invånare och näringsliv att se, förstå, helst bidra till att följa koldioxidbudgeten är helt avgörande om man ska ha någon möjlighet att lyckas med den här omställningen. Många som har en koldioxidbudget känner ändå att de vill gå vidare och uttrycka ett behov av att få arbeta skarpt med åtgärdsplanering. Det kan vara uttrycka som ett behov av att planera strategier och på något sätt som är utgångspunkt i koldioxidbudgeten, eller att man vill implementera den här skarpare styrdokument och undrar hur det ska gå till som klimatstrategi eller energi- och miljöplan. Kanske till exempel mot förvaltningar som kommer ut i varje förvaltning och bryter ner på något vis. Ett annat sätt att uttrycka att man vill bygga färdplaner eller scenarion. Så man kan få en bild av hur den här omställningen egentligen ska ske då på vetenskaplig grund. Viktigaste insikten där då kanske när man byter från ett utsläppsreduktionsmål till att tänka med en koldioxidbudget för ögonen då, det är ju att tid får en helt annan innebörd här. Och det var någon som sa att det är realistiskt att tänka sin S-kurva, och det är det ju säkert. Det är svårt att se att vi skulle börja implementera nödvändiga utsläppsminskningar omedelbart här och nu. Samtidigt är det precis det vi egentligen behöver göra, och kostnaden för att avvakta blir väldigt hög. Och det har ju då att göra med att om man tänker som i år till exempel här i Sverige har vi haft stora utsläppsreduktioner som beror på coronapandemin, och där kan ni se det som en liten representation här, den första längst till vänster, röda stapeln. Om den då skulle ligga kvar över tid och vara en så kallad permanent reduktion, så skulle det få en ganska stor effekt på våra ackumulerade utsläpp över tid. Man kan tänka sig den typen av åtgärder som har en permanent effekt, och just den typen av åtgärder multipliceras kanske man säger effekten av över tid här. Lägger vi in den lite senare, den där effekten, så får vi ett helt annat utfall på den här volymen. Och det är den centrala insikten när man börjar arbeta med koldioxidbudgetering. Den insikten kan man omvandla till strategier där man kan överprestera tidigt, och då köper man sig helt plötsligt ganska mycket tid. Och vad det här då leder fram till, det är insikten att man behöver jobba ett väldigt kort tidsfönster på 1 till 3 år, där man försäkrar sig om att få på plats snabba utsläppsreduktioner. Misslyckas man med det så blir kostnaden väldigt hög, väldigt snabbt. Och denna dynamik är väldigt stark när man har att göra med en fixerad volym. Samtidigt behöver vi ha ett längre fönster såklart på det här, en längre tidsplan, och det har att göra om att vi behöver se en transition eller strukturomvandling mot ett fossilfritt samhälle och måste planera för det. Med bibehållen välfärd helst. Och här ser vi Knivstas utsläpp liksom grått, och i den övre vänstra bilden så ser vi deras återstående koldioxidbudget och hur den skulle förbrukas om utsläppen låg kvar på samma nivåer som idag det senaste året. En stor rektangel. Om Knivsta istället väljer att minska sina utsläpp ganska radikalt den övre mittenbilden här, så räcker budgeten lite längre. Och om utsläppsminskningstakten i Knivsta ökar ytterligare, så ser ni att den räcker ytterligare ett stycke. Men utmaningen här, det är den nedre stora bilden. Det handlar alltså om att ta sig ner till nollnetto.
inom ramen för den fixerade koldioxidbudget vi har. Så fyra representationer av exakt samma budgetvolym, det är exakt lika många pixlar i de här röda fälten. Det är en väldigt bra representation av det här handlar om. Så vi behöver det här längre tidsfönstret där vi egentligen behöver få människor att förstå ungefär vilka tidsramar vi arbetar med, vilka mängder vi arbetar med och att alla förutsätter sig och förstår värdet, vikten av att ställa om till fullständig fossilfrihet. Och det kräver någon sorts planering. Samtidigt måste vi arbeta svag rådighet, bristande tillgång på data för effektberäkningar och feedback och ändå börja utsläppsminskningar omedelbart. Ja, Maria har ju redan gjort en vänlig presentation av det verktyg som vi har byggt. Jag behöver inte säga så mycket mer om det. Det erbjuder en möjlighet att följa och förstå utsläppen i den egna kommunen och också den återstående budgeten, som hela tiden är en uppdaterad budget i enlighet med SPT och Uppsalas beräkning. Och där man också kan bryta ner det här på sektorsnivå, undersektornivå, och det finns möjlighet att bygga scenarion för framtiden och att på olika sätt interagera med sin budget för att utforska dess räckvidd. Och ja, tid för en annan innebörd. Om man tittar på vad det betyder att planera åtgärder, att arbeta, att koldioxidbudgetera. En annan viktig sak som vi måste ta med oss, det är den här, som ni alla vet säkert bättre än de flesta. Det är hur vansinnigt lite rådighet vi som sitter här har. Ofta är de vi pratar med inne på kommunorganisationerna. Miljösamordnare, miljöstrateger, energi- och klimatrådgivare, coacher, kommunekologer. En sorts föregångare som har kommit mycket längre i tanken än resten av kommunorganisationen med dess förvaltningar. Kommunorganisationen är i sin tur har en viss rådighet över utsläppen i kommunterritoriet som man delar med flera andra parter. Och kommunen är en del av flera politiska organisationer som alla har inflytande över utsläppen i kommunterritoriet. Och det här är några förutsättningar som vi tycker är spännande att ta med oss. Förståelsen av tid, att behöva arbeta i två tidsfönster, att se och förstå sin begränsade rådighet och att också ha en bra förståelse för vilket data som vi har tillgång till då för att kunna effektplanera på olika ställen. Det behovet är uppenbart och stort, många efterfrågar det. Ska man ägna sig åt så kallad kvantitativ åtgärdsplanering så behöver man ju dels kunna göra en sorts effektberäkning på en tänkt åtgärd och föreställa sig vad det skulle innebära för utsläppsminskningar. För att kalkulera med det i sina planer eller scenarion. Och sen ska man också helst kunna följa upp precis samma verksamhet med periodiskt och träffsäkert statistiskt data. Och det kan vi på vissa ställen och på andra ställen inte. Och det här ser vi som ramarna för egentligen en helt nytt sätt att tänka kring kommunal klimatplanering som vi skulle vilja samverka kring. Och vi är i väldigt tidig fas, men det här är frågor som Uppsala universitet tittar på idag. Och med det här lilla webbinariet så har vi också hoppats att vi ska väcka en tanke och visa att det finns en möjlighet att kliva in i det här då. Och då handlar det om att kanske både verktygsutveckla och metodutveckla, mycket att dela kunskap. Det handlar om att tillsammans förstå vilka typer av strategiska åtgärder som ger stor effekt här. Som erbjuder permanenta reduktioner snabbt. Och att vi skulle kunna fungera för att facilitera det här, tror jag, från klimatsekretariatets sida med lite verktyg. Uppsala har en hel del bra modeller som de arbetar med och det är en väldigt tidig fas, men det är också spännande och vi bryter ny mark här. Det finns ingen annanstans på jorden där man kommit så här långt och börjat adressera frågan om hur man jobbar konkret med koldioxidbudgetering i kommun. Så på det viset är det väldigt spännande också. Ja, därmed tackar jag för mig. Tack så mycket. Vi ursäktar lite att det blir lite strul här. Jag försöker hoppa in nu istället här för Kenneth. Så jag hoppas att det inte blir så mycket eko. Tack så mycket Anders för din presentation. Det har varit någon fråga här, om jag bara väljer någon enstaka här. Är det liksom svårt att hitta liksom resultaten och kunna liksom mata in i Climate Visualizer? Eller hur mycket får man från RUS? Eller hur mycket måste man göra manuellt?
Ja, väldigt bra fråga som är kanske topp 5 de frågor vi får när vi pratar med kommuner. Och det fina här i Sverige då, och det är att det här steg har blivit väldigt automatiskt. Så idag så har vi de här tre stegen, alltså att upprätta en koldioxidbudget, att uppdatera den och att tillgängliggöra den. Är en nästan helt automatisk process idag. Det betyder att uppdateringen av datat sker när till exempel RUS uppdaterade sitt data i Naturvårdsverkets officiella klimatstatistik, så tar det inte längre förrän alla diagram och bilder på den enskilda koldioxidbudgeten ute hos Gullspång är uppdaterade. Det innefattar inget automatiskt insamlande av data från tjänstepersonerna överhuvudtaget idag. Så att i praktiken får man en sorts länk som man publicerar, och det här fokus för kommuntjänstepersonerna handlar om tillgängliggörande samverkan. Samverkan i tre led egentligen, internt inom kommunorganisationen, sedan utanför i kommunterritoriet och egentligen också mellan politiska nivåer. Sen har också frågan kommit, finns det några goda exempel på kommuner som har lyckats tillämpa sina koldioxidbudgetar i det praktiska kommunala arbetet? Vet du någonting om Ja, vi följer frågan om det. Som sagt, vi har ju ett 40-tal kommuner och regioner som har en koldioxidbudget, och det som vi kan se då, det är ju att de har ju först varit som rapporter då, och de där rapporterna kanske inte tillgängliggjorts alltid ens på hemsidan. Ibland har de gjort det, och i de kommuner de tillgängliggör så får man i alla fall någon sorts diskussion. Och kanske viktigaste rollen för kommunen här är ju att medvetliggöra och kommunicera att det finns en koldioxidbudget och vad den säger, va? Vi kan inte tro att vi har egentligen makt eller rådighet att själva ta på oss att ändra på alla utsläpp ute i kommunterritoriet, utan vi har en väldigt viktig kommunikativ roll. Sen ser vi också att koldioxidbudgeten nu då, det sista året kan man säga, kliver in i väldigt mycket styrdokument. Det finns flera kommuner som säger att de vill anta en formell koldioxidbudget som ett sorts bindande utsläppsmål. Borlänge vet jag en sån, jag tror att om vi kanske har med oss rent av Töreboda Gullspång här. Så det finns flera, och då resonerar man såklart i styrdokumenten också om den begränsade rådighet man har. Man ställer upp det här målet och man ställer sig bakom det, men man gör sig nog ingen bild av att man själv har instrument för att uppnå det. Så att det är spännande att se det, att det på väldigt kort tid har klivit in i ganska mycket, många styrdokument på olika nivåer i alla fall, nämns som regel. Om en koldioxidbudget finns i kommunen så nämns den i alla fall i styrdokumenten. Nyköping är ju tidiga här och är också med i ett arbetsprojekt där vi försöker tillgängliggöra koldioxidbudgetar som en integrerad del av undervisningen i högstadie och gymnasiet. Det är ett sätt att arbeta med sin koldioxidbudget. Och där finns Sundbyberg och Höganäs också med nu då i ett arbetsprojekt där vi arbetar konkret mot skolor ute i de kommunerna. Så det är ett sånt här specialprojekt där man kan arbeta med tillgängliggörandet då. Om det besvarar din fråga. Det tycker jag. Då det är dags nu också att lämna över till Martin Wetterstedt så han får avsluta det här lilla seminariet. Så försöker vi ta några frågor till på slutet. Vi ser om Martin är på gång här och det byter presentation här då. Yes, det var så roligt att så i chatten här. Då är du välkommen att köra igång. Tack. Vi har dragit över lite, men det är ju 62-61 deltagare kvar nu i alla fall. Så att vi kör väl på, och så i och med att det spelas in så kan man se det i efterhand. Jag har en kanske lite liknande vinkling på presentationen som Anders, fast ändå från ett annat perspektiv. Nu ska se om jag lyckas byta bild. Så där, jag började också med science-based targets här, eftersom det är lite intressant att det just nyligen då har lyfts fram som en av tre metoder att använda på stadsnivå. Och där hoppas jag att lite spännande arbete ligger framför oss. Jag behöver inte dyka in så mycket mer i det då, utifrån att Anders berättar lite om det också. Jag tänkte göra en utblick. Det här är från en blogg, Carbon Brief. De skriver ganska mycket intressant om klimatet och energiomställningen och liknande. De har gått igenom liksom paradigm eller hur vetenskapen eller IPCC har sett på klimatutmaningen över tid. Och det är lite det här handlar om. Går vi tillbaka längre i tid så pratar man om att stabilisera halten växthusgaser på en viss nivå i atmosfären.
Sen så fokus på i nästa Kyoto-möte där, då börjar man istället prata om okej, vi måste, problemet, det handlar om att vi ska minska, procentuellt sett minska våra utsläpp till vissa årtal och sådär. Och det ligger ju som ni känner igen kvar då i många av de målen som finns runt om i världen. Vi har ju de svenska målen, men också många andra länder och på kommunal nivå så har man ofta sådana siffror ja, satta. Sen så 2009 så började man istället prata om atmosfäriska koncentrationer. Ni kanske känner till 350.org som pratade om att 350 ppm det är absolut max vi kan komma upp i, så att säga. De hänger ihop, men det är ju olika sidor av ett och samma mynt, och IPCCs arbete handlar också om att göra det här tillgängligt för politik, så att säga. Hur kan man omvandla vetenskap till politiska mål? Sen så då 2011 så började man ju då liksom rama in det här istället som ett kumulativt problem, och det är framförallt de energirelaterade utsläppen som liksom i slutet av århundradet kommer fastställa vilken temperatur vi hamnar på. Man pratar mindre om metan och lustgas som förstås är väldigt viktiga och finns där också, och vissa andra växthusgaser. Men liksom en stor del av problemet är just de här kumulativa utsläppen. Nu senast så pratar man lite då om att ja, men de här kumulativa utsläppen av koldioxid tillsammans med de andra växthusgaserna, de ger de här olika temperaturnivåerna. Man har kanske blivit bättre på att beräkna det här, så att man har kommit lite längre i det hela, men i det så ligger koldioxidbudgeten, och den här linjärariteten gör att man kan prata om budgeten. Det finns en forskare i Norge som har liksom tittat på just det här skiftet mellan de årtalsspecifika procentutsläppsmålen och budgetperspektivmålen. Jag har skrivit lite kort om det, som är ganska, ganska spännande faktiskt att läsa om man vill läsa sådana texter. Jag tror att den är fritt tillgänglig. Men han skriver så här att det är en global koldioxidbudget, den har ändrat hur vi tar till oss klimatutmaningen, så att säga. Från de optimala nivåer på något sätt på framtida utsläpp till att vi har en begränsad mängd, så att säga. Ja, och det här har också påverkat politiken i allra högsta grad. Vi har några exempel på det som jag kommer in på senare idag. Men det är också därför ni är här faktiskt, för att det har påverkat hur man sätter mål på olika nivåer i samhället. Lite fler citat här, ni kan kika på dem sen för att hålla oss lite korta. Tittar vi då på Sverige förstås, då har vi har ju sån här punktår. Grafen till höger i bilden, det är Naturvårdsverkets graf över hur vi ska klara de svenska målen, så att säga. Och vi har ju också begrepp då som har börjat komma. Vi pratar om CO2-neutral, växthusgasneutral pratar man ibland om. Det är lite olika i olika länder vilka begrepp man liksom vilka, hur avgränsningarna görs. Klimatneutral, netto noll, klimatpositiv och sådär. Som jag tänker, så för mig så är de här begreppen, många av dem, de är väldigt fokuserade på att man tänker på att ja, men problemet är ett visst år i framtiden. Det är där vi ska lösa liksom, eller så. Det handlar mycket om att komma ner till noll, men hur vi kommer dit spelar inte så stor roll. Så jag menar ju då på att vi måste ju, i och med den här insikten som man har kommit fram till nu, så måste vi definiera om de här greppen. Vi måste göra de här meningsfulla begreppen ur ett kumulativt perspektiv. Eller så får vi hitta på nya begrepp som är meningsfulla utifrån den här förståelsen om att det faktiskt är kumulativa som spelar någon roll. Ett exempel här, liten utblick från England. Man har redan sedan 2008 faktiskt haft ett koldioxidbudgetperspektiv i England, eller engelsk nationell klimatpolitik. Man delar in det här i femårsperioder, tror jag, som man har en budget för. Och sen så minskar de här budgeterna i storlek över tid. Det ska väl sägas att de här budgeterna är inte i linje med vad vi tycker att Storbritannien behöver göra för att vara i linje med Parisavtalet, så att säga. Men det är ändå ett budgetramverk, så att säga. Nu ska vi se. Om det här med temperaturer, om det är nästa steg. Jag
pratade kort om, eller jag skrev kort om det här kanske i chatten. Det kan det vara så att säga, men grundläggande i den här temperaturförståelsen är just att koldioxidförhållandet mellan utsläpp, ackumulerade utsläpp av koldioxid och temperatur är linjärt, i princip linjärt, så att säga, så man kan jämföra med det. Så att det är den som jag tror man i praktiken kommer styra mot om vi tittar lite framåt. Jag vet att det pågår diskussioner mycket på EU-nivå kring det här. Det har varit på gång en tid, men man, ja, det är mest bakom lyckta dörrar så att säga, där man konsulterar olika grupper, vetenskapsmän och liknande, vetenskapspersoner och liknande. Alldeles kort om det var en artikel då här i DN om Stockholms klimatmål i anslutning till Gretas vad heter det, involvering upplagan där, ja. Då frågar man bland annat, eller då säger bland annat Johan Rockström att det är självklart att vi borde ha en nationell budget så att säga. Och jag tycker att det är jättespännande att kommunerna tar till sig det här konceptet före då den nationella nivån. Men vad det innebär ju att om man börjar följa det här på ett kumulativt sätt över hela Sverige, då är det bara att lägga upp liksom. Då kan vi lätt summera och dela upp och försöka jobba mellan att bryta ner den nationella budgeten till lokal nivå, men också titta på åtaganden och hur det går på lokal nivå och skala upp det till nationellt. Och det är ju fördelen förstås om alla länder jobbar på det här sättet, att då går det ju att lägga, väldigt lätt att lägga ihop de bidrag man tänker sig göra om man har ett budgetperspektiv. Det är svårare med de här målen för enskilda årtal i framtiden, för vi vet inte riktigt hur, om man inte gör något åtagande kring hur kurvan ser ut, så kan det liksom slå plus minus 100% typ, eller det kan bli dubbelt så stor eller hälften så stor budgeten, och det är ju en jättestor skillnad på global nivå förstås, temperaturbidraget. Bara att det är relativt nytt som de Science Based Targets har bytt fot liksom i det här. Man har inte riktigt utgått från den här vetenskapliga sättet på det här sättet. Men nu ser man väldigt noga framför sig just att det är utsläppsbanan hela vägen som påverkar, om vi kan prata om att någonting är net zero till exempel. Så de håller på, som jag tolkar det, definierar om net zero och liknande begrepp så att de får ett kumulativt, en kumulativ tolkning så att säga. Men det kommer inte vara helt lätt tror jag, eftersom de här begreppen är ju satta utifrån ett annat tänk. Men det går säkert att antingen behåller man dem och definierar dem på ett lite krångligare sätt då, eller så tar man nya begrepp som blir ganska lätta att definiera, men de kanske inte låter lika enkla. Jag vet inte. Det var nog min sista bild. Tack så mycket för mig. Det har varit en hel del diskussioner i chatten här, men en fråga som har dykt upp här är liksom att koldioxidbudgeten begränsas ju av det geografiska området, men en stor del av besluten som påverkar utsläppen sker ju på annan plats i land. Hur ska man hantera det inom verksamheten och hur påverkar det budgeten? Finns det någonting som tar hänsyn till det? Eller hur räknar man där? Ja, precis. Vi har ju i princip territoriella budgetar där vi bara tittar på utsläppen som sker nationellt eller lokalt med vissa modifikationer. Vi har ju räknat in då hela svenskarnas flygresor till exempel. Så det är liksom lite av en hybridmodell, men det är tänkt att ändå visa på det som vi har ganska mycket rådighet över ur den aspekten. Det fanns en diskussion om konsumtionsbaserade utsläpp så att säga. I det här fallet så blir det ju så att vi tar hand om de utsläppen som sker i Sverige och någon annan tar hand om de utsläppen som sker någon annanstans så att säga, utifrån deras budget om man skulle följa ett sånt här ramverk. Men det betyder inte att man inte ska sätta andra mål för sina konsumtionsbaserade utsläpp, utan det blir ett jättebra bidrag som kan ses som att man antingen hjälper ett annat land att få ner sina bidrag eller sina utsläpp, eller att man tar ansvar för sina egna utsläpp. Det beror precis på hur man vill se det. Det finns inget rätt och fel där, tänker jag. Så jag tror att man ska jobba med konsumtionsbaserade utsläpp och territoriella geografiska utsläpp parallellt, så att säga, och sätta upp mål för båda då. Men rent upp, att hålla koll, de är svåra att blanda liksom. Det är svårt att hålla koll då på vem som är vad och sådana saker. Det var inte hela, nästan svar på frågan, men det var något mer i den.
Caroline. Jag tror ändå att det ger tillräckligt svar, för det är just det här, det är svårt att veta vad man ska göra i varje kommun. Det har också varit en hel del kommentarer här nu i chatten, att vad har vi för åtgärder som har gett stora resultat? Om man ska motivera politikerna till att göra grejer, vad är de största grejerna man ska göra? Jag tycker... De här lågt hängande frukterna, är det det som efterlyser lite grann för att komma igång arbetet? Ja, det har vi ju... vi har ju alla som jobbar med energi- och klimatfrågan har ju jobbat med de här lågt hängande frukterna ganska länge. Om man delar upp man skulle kunna titta, det finns olika tankemodeller för hur utsläpp genereras, men ett sätt att titta på det är ju att vi har olika beteenden eller behov som vi löser på sätt som leder till utsläpp. Om vi tar bilpendlande till jobbet vi ska ta oss till jobbet och så löser en del där med bilpendlande, vi löser det då med fossildrivna bilar. Då frågar vad kan man ändra i den kedjan så att säga? Om man skulle kunna, som vi gör då till viss del, titta på biobränslen. Ja, då byter man ut bränslet som ska användas i bilen. Vi kan byta ut bilen till en elbil. Eller så skulle vi kunna byta ut bilresan till en cykelresa så att säga. Och det senaste är då kanske det beteendedrivna, medan det andra är produktionsdrivna eller... Och däremellan ligger teknikerna som vi har hjälp av. Och då är det väl, ibland så pratar man om att det är svårt att ändra beteende, det tar tid. Samtidigt är det någonting som man på kort tid kan ändra. Och det bevisar förstås, om inte annat, den här coronapandemin så att säga. Och det är ju ett väldigt otrevligt sätt som vi har behövt använda beteende. Men klimatutmaningen är ju tyvärr också väldigt otrevlig, även om vi kanske inte har sett effekterna av det än så länge och minst vi här i Sverige kanske. Man ser den mycket mer i andra länder. Jag tror att man ska tänka på det, att tekniksystemen, om vi tittar på den här utsläppskurvan och så, då får man försöka, jag är övertygad om att vi behöver göra uppoffringar på bekvämlighetsnivå på kort sikt för att kunna ha koldioxid kvar då, när vi har ställt om tekniksystemen och produktionssystemen i högre grad utsträckning. Så att jag tror att så skulle jag vilja, och jag hoppas på att få till forskningsprojekt där vi tittar just på att bryta ner de här delarna. Det är inget nytt i de här stegen, men så tittar man då på rådighet hos olika aktörer. Om vi tittar då på användarsidan, vad har kommunen för rådighet? Så får man konstatera att vissa saker har man ingen som helst rådighet över, men man kan samverka kring liknande Uppsala klimatprotokoll och liknande. Det finns ju jättemånga sådana goda sätt i Sverige. Och det finns internationella sådana nätverk så att säga. Men kanske de nationella är mer hantera rådigheten. Och så får man titta på, där vi har direkt rådighet över, där kan vi göra direkta insatser. Vi kan köpa in elbilar då till kommunen till exempel, och investera i nya vindkraftverk till exempel. Det är något vi kan göra. Men så får man titta på de här olika tidsaspekterna för när de ger effekt. Och sen så sätter ihop det här till ett pussel som följer en budget då, så att säga. Kanske en S-kurva, kanske en linjär kurva, kanske en exponentiellt avtagande kurva. Inte så noga, utan det är en visualisering av bara budgeten. Då vill jag släppa in Maria och Anders också, som också ska få svara lite på vad tror ni är de största åtgärderna som man behöver göra nu för att komma igång bra. Och då pratar vi inte bara lågt hängande frukter, utan tänk stort också. Utan ni väljer ni tre alternativ var. Maria, ja, kan börja. Det där är ju inte så lätt att snabbt på. Det är en stor fråga. Det är inte så fråga, men jag tänker att det är ju såklart inom transport. Sektorn. Så jag skulle väl lägga ett fokus där. Handlingsplan kopplat till transportstrategi. Vilka åtgärder som man kan... Eller så, det är så jag tänker att jag ska försöka ta mig an den här utmaningen. Sen också lägga fokus på hur vi informerar kommuninvånarna. Hur vi för ut budskapet. Lägga ganska stort fokus på det. För att ju mer kunskap fler har, desto fler kan anamma det här. Den är ju en enorm utmaning. Det är bara att gå till sig själv om man är jag redo att göra de här inskränkningarna på mitt liv som man ibland kan uppleva att det handlar om när man pratar om de här frågorna. Men kommunikation till medborgarna,
Energieffektivisering tror jag också jättemycket på. Och få fler att cykla och gå och kollektivt till fördel för den egna bilen. Där ska jag lägga mitt fokus. Rätt eller fel, det vet inte jag. Ditt att spekulera. Man får gissa vad man tycker är viktigt. Har vi Anders med så att han kommenterar någonting också? Hör ni mig? Ja. Ja, men ska jag nämna någon konkret grej då, så jag brukar tänka på väldigt mycket på mark- och parkförvaltning och kanske byggsektorn som något där jag tror att man kan göra stora reduktioner utan att det kostar särskilt mycket. Ekonomiskt skulle vara en vinst, men där det inte behöver ha några större inskränkningar i det som kallas för välfärd eller livskvalitet. Jag noterar att man ofta rullar in med stora maskinbesättningar och gjuter mycket även här omkring där jag bor. Och i slutändan så vet jag inte om man ens fick någon uppsida på det. Hade man inte bara kunnat låta det vara. Och så. Varför bjöd man inte in grannarna att grilla och odla lite istället? Svandamsparken i Midsommarkransen så rullade det runt traktorer som gick på diesel i 8 månader. Och jag tror att kanske inte att användare eller kundnyttan, som man säger, så medborgarnyttan var mätbar. Så det känns som att där ser vi exempel på bara en sorts paradigm som rullar på där man behöver komma ut och på något vis egentligen lägga ner den verksamheten helt, skulle jag säga. Alltså sluta renovera parker och bygg inte, håll inte på och joxa. Det skulle vara ett radikalt förslag och det tror jag, där kan det finnas mycket att göra. Så. Annars så måste jag återgå till det huvudsakliga här då, att vi har att åtgärdsplanera med de förutsättningar vi har idag, där människor inte är beredda att kanske underställa sådana här typer av snabba utsläppsminskningar som krävs enligt en budget. Det kan bara ske om man får en djup förståelse hos alla inblandade parter för att de ska acceptera kommunala regleringar, styrmedel eller nudging eller vad det nu än är, men också för att de ska bidra själva. Så under de kunskapsförhållanden som råder nu med den här svaga förståelsen för att vi har en budgetutrymme och liknande, så handlar det om samverkan och tillgängliggörande mycket, mycket mer än någon sorts skarp åtgärdsplanering. För att få upp en snabb rådighet, blåsa upp rådighetsbubblan kvitt. Ja, jag tror mycket på det här med att man kommunicerar ut vad man gör och vikten av det hela. Jag tror att man kan få ganska bra drivkraft i det. Så jag tror faktiskt att vi avslutar det hela nu. Tack så mycket alla deltagare.